Helsingfors svenska småbarnspedagogik och nybörjarundervisning rör på sig tillsammans. Hela Helsingfors används som lärmiljö. Vi går på utflykter, till exempel till stranden, skogen och till olika parker. Barnen har rätt att röra på sig. Och det görs smidigt i vardagen genom både planerade och spontana stunder. Lärmiljöerna inne och ute används flitigt. Barnen rör på sig på varierande sätt och med varierande redskap. På Sesam vill vi inspirera barnen att röra på sig genom att till exempel leka inte stöta golv och köra moppo i korridorerna. Trista stunder görs roliga, som till exempel påklädningssituationerna och andra väntestunder. Veckans rörelse, så den har genomförts på de svenska enheterna sedan 2015. Och tanken med veckans rörelse är den att man börjar liksom med de här grovmotoriska grundrörelserna och sen går man vidare mot mer avancerade finmotoriska rörelser. Kan man då öva koordination, balans, rytm, styrka, smidighet. Det ger många möjligheter. Och just genom de här rörelselekarna så får man in då liksom lärande både enskilt, parvis och i grupp. Och det är roligt också att barnen kan liksom kolla modell av varandra och att de yngre barnen kan kolla modell av de äldre barnen. Jättebra! Och just att för oss är det också i personalen så är det jättebra att ha den här materialmappen. För där kan vi liksom kolla helt konkret de här olika rörelserna. Till exempel veckans rörelse som vi haft så var det just kräftgång då som vi valde att använda. Och då är det jättebra att man kan kolla liksom att hur den ska göras. Och att genom att använda den här veckans rörelse så har i alla fall personalen och barnen på vår enhet så vi har blivit liksom inspirerade till att se nya möjligheter att röra på sig i vardagen. Barnen och personalen rör aktivt på sig idag och imorgon.